Välkomna. Hur gör vi nu då? Hur fungerar det här med viral marknadsföring? Hej allihopa! Jag filmar massa feta grejer och så kommer det hit mycket folk. De håller på att konka, så nu gör de om hela stället till glamping. Hur fanns det den där Märit? Märit i sjön kallas hon. Okej, berätta om Märit. Hon dränkte sig här i sjön. Det sägs att hon är kvar i vattnet. Folk älskar sånt här. Fan, vad nice! Ja, men så här ser det ut. Känner du det? Vadå? Någonting rörde mig. Ja, tjena. Men sluta! Vad gör du? Va? Vadå?